kliva in i Svenska Cupen gruppspelet säsongen 24-25. Mötet är igång. Edsbyn är det som börjar med bollen. Edsbyn i rött. Sandviken i vitt och svart. Och hemmalaget är det som den Sandviken där han gör sin andra säsong. Och Hagberg också, en ung lovande spelare med utvecklingspotential. Och här gör han 1-0 för bortalaget efter knappt 2 minuter spel. Pass emot av Helmyr som kommer långt in framför målet. Returen får de undan den Sandvikens spelaren. Han får inte det. För Mattias Larsson kvitterar till 1-1 efter 11 minuter. På andra hållet, Elliot Hellström och Hagberg centralt. Hagberg, vilken passning och vilket avslut till 2-1 Sandviken. Ja, den där satt på läppen på Hagberg som inte gör några som helst misstag i avslutningsläget här. Spelar man rakt, Hedlund spelar vidare. Hellström då kommer lite i vinkel, får den då in den här bollen i mål. Ja, det är riktigt skickligt gjort av Elliot Hellström att mäta från det läget. Och Sandviken går ifrån till 3. Här då åt andra hållet. Styrningen in framför mål i mål. På något sätt så går den in via Bichel Söderqvist i 2-3. Den här mottagningen är bra ifrån Hagberg som får straffen med sig. Han sätter den hur säkert som helst. Elliot Hellström som är Sandvikens andra tvåmålsskytt i den här matchen. När han gör 4-2 för Sandviken i den 52:a matchminuten. Det ser inte riktigt då. Avslutet styrs in bakom Sundring in i mål till 4-4. Ted Hedell är det som ser ut att vara sist på den bollen. Och Edsbyn har kvitterat den här matchen. Här kommer nyhörna. Skottet centralt på mål i mål. Till slut så sitter den för Edsbyn och det är Oskar Wikblad som gör 5-4 för hemmalaget. Genom ett skott mellan benen, han lobbar den där ner i famnen på Lövström. Och då konstaterar vi att Edsbyn tar sin andra raka seger i 60-talets gruppspel.